Kör. Hej alla glada och vad kul att se er igen. Hörrni, jag har fått mycket frågor om vad Anna var förra gången när vi berättade om nästa mod. Och här är hon. Ja, här är jag. Anna, nu vill jag höra. Hur är det? Kan du nu berätta för alla som frågar mig hur det är? Ja, hörrni, jag har en otroligt bra dag och jag har haft väldigt mycket bra dagar. Sist när vi skulle spela igen så var jag rätt förkyld. Men nu har jag varit iväg och skidor, jag har varit och mediterat och jag mår jäkligt bra. Känner mig stark i dagen. Och apropå stark, vi har ett fantastiskt program nästa gång vi ses, eller hur? Ja, och det har vi ju pratat om redan och ni har fått menyerna. Vi har till och med hört att det har kommit några mejl, flera mejl faktiskt. Så att det känns som att ni är rätt upp, att våra gäster är uppdaterade om det. Men är det inte rätt fantastiskt att vi är 100 personer och med den här laguppställningen vi har så känns det ju väldigt spännande. Otroligt. Tre starka kvinnor och en man, ung man, som sjunger. Ja. Ja, kan inte bli bättre. Och det här med musiken hoppas vi att ni, vi ska se, vi kanske tar det här till ytterligare en nivå den 9/4. Ja. Och Anna, och som sagt, allergier och sånt har vi pratat om tillräckligt. Det säg hoppas jag att ni alla har, vi säger ingenting. Nej. Mer. Men ni är alla hjärtligt välkomna. Det ska bli otroligt kul att se er igen. Nu var det ett par månader sedan, men det är, som sagt, 9 april. Klockan 17:30, 18 drar vi igång. Exakt. Ja. Hej då.